Året är 1846 och här vandrar läraren över bron och in genom grinden. Nu är efter 7 år av undervisning i det då grå tillfälliga skolhuset äntligen det riktiga skolhuset klart. Eleverna blev fler och fler och lärarna avlöste varandra och gick vidare. Nu gick utbildningen bra och skolan fylldes snabbt av kunskapshungrande elever. Den vackra byggnaden bevarades i detta skick och fick snart byggas till med ännu en skolsal. Det viktigaste vid denna tiden var ju att lära sig läsa i katekesen, skriva och räkna, men med tiden kom även fritidsaktiviteter igång till allas gagn. Här uppe i denna välbevarade vindsmiljö ser vi i ena delen hur träslöjden utvecklades. Hyvelbänkar från Stockamöllan monterades in och detta var redan i början av 1900-talet. Tellurium. Ett tellurium är en rörlig modell som visar jordens och månens rörelse kring solen, men även månens rörelse kring jorden. Telluriet är en tysk uppfinning från mitten av 1800-talet och har använts flitigt i den svenska skolan. På de äldre tellurierna utgör solen av ett stearinljus. På senare tid, cirka 1930, blev det glödlampa. I vårt fall i Röstånga är solen ersatt med en liten ficklampetyp med modern ledbelysning. Tillverkad av Börje Nilsson från Röstånga. Telluriet fungerar bäst genom att man mörklägger rummet, tänder solen, stearinljuset eller i detta fallet Börjes konstruktion. Justerbar reflektor behövs ej. Lampan riktas med hävaren ljuset rakt mot jorden. Med veven startar vi förloppet och insuper lärdom om vår utsatta position på jordklotet, över skiftningarna mellan natt och dag med hel- och halvmåne och årstiderna. Solen är som en gnista bland miljarder. Vi lever på en liten slocknad sådan. I undervisningen tillkommer nu både kartor och planscher. På skolan finns en stor samling som hjälp för läraren att illustrera undervisningen. Bredvid slöjdsalen på vinden har lärarna Herta och Edgard Håkansson genom åren samlat alla möjliga gamla undervisningsföremål såsom kartor, planscher, böcker, instrument, människokroppen som bestod av delar som man kunde ta isär och en uppstoppad alligator som än idag fångar barnens uppmärksamhet. Respekten för lärare var stor på denna tiden. Det uttrycktes på detta sätt. Barn, hedren alltid alla lärare, hurodana i en finnen dem, men dubbel heder är och det värde som lära eder väl, som med mildhet och allvar hålla tukt och ordning, och framför allt i ord och umgängelse ingjuta vördnad och kärlek för levande Herren Gud och hans namn. Barnen växte upp till friska och välmående medborgare. Åren gick och byggnaden blev för liten, ytterligare lokaler behövdes och snart var skola 3 färdig och här vandrar läraren symboliskt från skola 2 till skola 3 som blev så kallad storskolan och fler lärare anställdes.